Det var en väldigt lång väg till mitt val av utbildning. Jag tyckte det var väldigt svårt att veta vad jag ville plugga. Så det jag gjorde helt enkelt var att jag testade på massa olika. Läste lite kurser, gjorde lite praktiker. Och vad som gjorde att jag sen fastnade för kognitionsvetenskap var att det är en sån blandning av ämnen. Att man får både människoperspektivet med lite psykologi och så, men också det tekniska med programmering och IT. Ja, kognitionsvetenskap tycker jag man ska läsa om man är intresserad av just blandningen mellan IT och psykologi. Att man har ett intresse för människan men kanske också är intresserad av problemlösning och inte riktigt vill släppa den biten. För att det man gör är att man utgår liksom från hur människan fungerar när man skapar teknik. Och det är otroligt viktigt och jag tror att det kommer komma in allt mer och mer nu när det är så mycket teknik. Tekniken verkligen har sin framfart. Att man behöver liksom det psykologiska bakom. Ja, när jag läste kandidaten så gjorde vi ett stort projekt som var liksom en hel termin. Vi jobbade i grupp och då så var vi med forskare här på universitetet och utvärderade ett lärospel som de hade skapat. Och då åkte vi till en skola och gjorde liksom de här experimenten då med eleverna och testade det här spelet. Och sen skrev jag en rapport på det som de sen kunde använda vidare i sitt arbete. En är ju i alla fall gemenskapen. Sen är det valbarheten på mitt program. Att man kan välja så mycket olika. Och också kontakten med arbetslivet. Att vi gör mycket projekt där vi kan antingen vara med forskare på programmet eller kontakta företag. Så att man får liksom en väg in mot företagen redan under utbildningen.